Kärt återseende med öbor och stadsbor på Astrid Lindgrens saltkråka. Varför badar du alltid med kläderna på, farbror Melker? Det är en liten lustig idé jag har bara. Ja, vad fint! Du ska hem och lägga det med detsamma. Vem har sagt det? Har mamma sagt det? Ja, det har hon. Ja, då så. Det är alltså inte nu på torsdag, utan torsdagen efter den som vi får träffa barnen på Saltkråkan igen.